Uppgift 15, bestämmer cirkelns radi, alltså x. Så vi ser att vi har rättvinklig triangel, så vi kan väl utnyttja den genom att använda Pythagoras sats. Så har vi x är därmed 10 i kvadrat, är lika med de kateterna då. Så har vi x upphöjt till 2 är därmed 20 upphöjt till 2. Kvadreringsregel, så har vi x upphöjt till 2 är därmed 2 multiplicerar med 10x är därmed 100, eller 10 upphöjt till 2 om ni vill göra det först, och sen x upphöjt till 2 plus 400. De tar varandra, som ni ser nu, därför blir det minus x upphöjt till 2 där, minus x upphöjt till 2, så blir det 0. Då har vi 20x är därmed 100, är lika med 400. Tar vi minus 100 till båda led, minus 100, så den här blir 0, så har vi 20x är lika med 300. Dividerar vi båda led med 20, så har vi x är lika med, vad blir det? 15 centimeter.